på rally igen! Yay! Är det riktigt så? Ja, men. Fan vad mörkt. Man ser inte dig. Nej. Det är lika bra. Känns ut. Då ser man inte mig heller. Så jag är här. Hej, hej. Vi är på väg till Umeå. Eller vi är typ i Umeå, Nordmaling. Nu ska vi åka och titta på rallybilar. Här är det snö. Cirka 2... Ja, det är nollan är det, så det blir ganska varmt idag. Och lite risk för snö, men det är lugnt. Vi kör på utan bara tjosa. Åh jävlar. Ta vägen slut också. Kanske. Det gick bra. Det är massa väg kvar. Usch. Ja, vi ses ut med banan. Nu kör vi. Wow. Fan jävla fin pulka du ska få alltså. Jädrar. Mot rallyt. Woho! Ja, fan, det är en sån vi ska ha. Sån som vi har, ja. Det är med flak och allt för fan. Det kostar nog pengar, så det kostar pengar, Mats. Men det, vi har ju en av släp efter nästan. Det var ju drag på det. Jag tror inte den väger jättemycket. Hur går det eller? Det går skitbra. Jag blinkar vänster blomkar. Hej! Åh jävlar! Här firar vi med att knäcka femmor. Nu är rallyt igång. Nu kör vi!
av rally, eller tredje, men andra dagen vi är här. Mot ny sträcka och nya rallybilar, fast det är ju samma rallybilar som igår. Men nu kör vi, eller inte vi, de andra ska köra. Ja, så nu jädrar, så blir det. Ja, hej. Allt bra eller? Kommer till 7 kilometer. Elvin has done a really solid, great performance. He has been driving in a difficult position, maintaining his place on the podium. Yeah, Adrian Foreman. Och nu sprätter han ut här. 38 meter! 34 meter på förra, så fortfarande TACK levererar ner mot SK. Bedömer han kör Ja, Bertelli, en osannolikt skön profil i rallyvärlden. Hoppar över sista sprättet före målet. Kommer bak, sen var det häst och det var jubel för belgiska tar det in, vi ska titta hur han ser ut nere när han kommer ner till SK. Högerflicken här, in i vänster. Ja, Peggy Hästeskog, 38 meter på Adrian Foreman på den här. Kommer in.